Batjan minne tavoista on Bakkaväen i Bjärkaväen. Särliga Palle. Ja, måste det. Det var det 4, Jona 50, ja. Och det var alla lika rastvirker. Och ta gick så leimeland. Så var jag vet om som var i Bjärka. Det var mest hävest natt. Hver får du til Bjørkene? Vestanfyrre? Vestanfyrre, det. Bjørkene var bøyt sånt til eiendom, til jøren. Og det er 8 vestanfyrre. Her ofte det ene plass der 8 i tvørene. Her fant det altså øyelig noe hævest. Det fant ikke øyelig noe, men her var så riktig å komme til. Det var håpløst å komme av alle beste mål. Det har funnet seg på å sette så trø opp, et tre først, og så lese seg etter tog. Och så sätter det sig här också. Det tar som 3 till så. Och fortsätter så vid träden. Ett kommer upp och tar upp till toppen. Och är så tvören där. Och lägger så höll sådana klena tjete. Halarna först in i snöde och där de kom på toppen. Han läste sig så till träden. Blev via läsare. Det var högt 100 meter. Och tar läste sig efter så träden. Inte kom här. Och så har han där tjeterna vid tillstånd. Den klena tjete och en snöre. Och så gjorde tjeterna fasta, ända av tjeten här uppe av toppen. Gott fasta. Och så jag hade läst efter dessa tjeterna och driver så här var det så kvist upp efter så där det kom där upp efter. Och det var alla bästa män kunde göra det. Här uppe av toppen här kunde jag inte komma först. Det var Palle Badgeborg, var första med jag var kom här. Och det var det så bra så att jag kunde göra att han var. Det var så riktigt att komma. Som vi säger, att läsa sig bara ett några tröer. Så jag läst träet ända, så tog jag träet till så. Och så sätter jag fast efter här. Foten ner i gråt i oxen fast. Och så läste jag sig efter. Blev så läste vi ett lag kom upp på toppen för. Och han läste sådana tjeter till att läsa sig. Så jag tar vad så detta kom upp för. Och då har jag fått ju öjlen och han hävest ut. Tog i plats. Det här var där. Där är vi djärver. Öjliga djärver. Jag var ofta hade vitt av. Jag talade inte nog för det. Det var få män det kunde göra till att ta ut. Det var som en levnreis. Det var alla lyck. Palle var ganska den grovast. Till allt. Det blev så att de bort sånt till pasta. Han blev bort till pasta till det så var det. Ett drop jag hade. Ja. Det blev bort till pasta. Kunde komma till Alf Gäss första pass. Det hände sig just ena för det var ju ett natten tvörne. Ta kom var båt av Ejdö. Man måste färra av båt. Ta kom brev och båtarna som är sett och i land ett natten och sett och tvörne. Han kunde inte säga och natter. Slapp sig ner i landet för brev. Det var nog så det. Båtarna kunde inte komma till land och ta slutet så här och ta för och inte kunde bjärka sig själva. Men så kom en båt av görnen, ta så ut av landet att han kunde inte komma. Han kom så efter sumpa så efter som båten som jag sett kunna land. Och så måste ganka upp utför det. Det var öjla riktiga ganka, men det var så öjlig backamän och tagit inte undan. Så jag band till mitten något, jag så rinka svär. Hjälpa kvar dörr. Gick ju upp och så var vi i land här efter natt. Och båten där kom en motor av görn efter. Ta flot i västan. Hur var du i tvörne? Det var en 6 mans, ta batjaner och så en 2 ärder. Så var det visst, på det bräckte så var det. Kom alltså båten kyp av tvörne? Nej, båten han kom på. Kom efter. Ja, han kom efter nästan så kom. Efter om sumpa och så. För boj ända sumpa för boj fyra. Ja. För 80 skip som kom efter. Nej, det var märkor allt. Ja. Det var nog så riktigt att komma upp då så åker. Det var så gångkulen. Jag minns det var att lejakul. Ja, men jag bant var 2 natar Fabio på bättre med. Jag har tagit lusa vibbe. Men så mycket ytla gjorde man för 3. Jag måste vara annars i väg. Jag kunde inte ha det. Måste lägga det fram. Ytla gjorde man för 3 via ganka. Så mycket riktigt vara ganka. Så måste man bara krupa under steinen och kälja steinen.
Och först måste han klicka på attar och på själv. Man måste åtta av vissa. Ja, ja. Det kommer så att du utan gå. Ja, och kom i återgång. Men tar smittla var det ägstna. Men Santer och Karlo. Och jag så gick inte upp. Ta var så rast med en. Karlo smittla och Sant. Sandepont. Rast i backar. Men ta alltid kunde inte mot i hästen törn. Det var ganska rast. Det var henne bestämt.